Den tredje matchen på Strikva 1-0 till Jesper Klavny Nilsson. Ja, jag tror att det var dagens längsta poäng det här också. Och kanske den bästa, mest välspelade. Ja, det skulle jag säga. De här grabbarna som var här tidigt och tränat idag. Det är bra serv utåtvinklad. Ja. 0-2. Ska bli intressant att se här om Jesper Klöv Nilsson som får en bra start här med 2-0. Om man kan fortsätta på det spåret eller om det vänder snabbt som det kan göra här i Super Tiebreaks. Det har vi sett i de förra matchen att det har kunnat göra också. Där ser vi ett dubbelfel från och det är alltså John Hallqvist Litén som spelar och det är inte Arvidsson en där. Det är inte lätt att hålla reda på alla här. Nej, det är 16 spelare. Det är mycket som händer här i TP Tennis Magasin. Ja, det är verkligen fyra banor samtidigt som det spelas på just nu. Ja, då har vi 4-0. En riktigt bra start av Jesper Klöv Nilsson i denna tredje match på centerkorten, Patrik. Precis, vi har sett både Mackan och Cornelia Lister spela innan och Mackan vann, Cornelia Lister förlorade mot Julia Rosenqvist. Jesper Klöv Nilsson, som också är en college-spelare, har tillhört HLTK-akademin i under 3 år på gymnasiet. Är nu tillbaka på hemmaplan igen för lite semester kan man säga, och tennis såklart. Inleder lugnt och stabilt. Där får John sin första poäng. En inne i matchen. John Hallqvist Litén som är den enda vänsterhänta spelaren i killarnas, herrarnas startfält, Patrik. Vi har Andreas Vinciguerra på läktaren dock. Ja. Har vi två? Har vi två. I hallen i alla fall. I hallen. Ja, just på tal om då vänsterhänta, där ser vi då den patenterade serven utåt i, ja, vad blir det nu? Ädrutan, va? Klassisk vänsterserv. Två, fyra. Där vill han lite för mycket, Jesper Klöv Nilsson. Samtidigt som man ser hur snabbt det kan vända i ett tiebreak. Stod ju 4-0 för bara någon minut sedan. Det är 4-3. Ja. Kickar in den där. Bra utdelning. Ta ledningen med 5-3.
Ja, fan, det är riktigt fin alltså. Ja, den träffar dörren där. Mm. Ytterligare en längre boll där som John Hallqvist Litén vinner denna gång. Precis till 5-7 här nu, scoresen i kapp. Och vi har ett sidbyte på centerkorten. Och det är ju efter var sjätte poäng. Vi ser då att spelarna dricker den sån här Air Functional som sponsrar den här tävling, Patrik. Riktigt goda, måste vi säga. Ja, det är ju kolsyrade drycker som är berikade med lite vitaminer. Det finns ju päronsmak. Rabarber, jordgubb dricker du, ser jag. Ja, det smakar gott. Det ger spelarna extra energi. Mm, då är det match igen. Det är match igen. 6-7. Man kan aldrig veta vad som ska hända i ett supertabrik, Patrik. Nej, det har vi märkt i de här matcherna. Det är... Man ser en tendens och sen svänger det till och sen blir det väldigt spännande. Vi ser även på bana 1 ska Mackan Eriksson nu gå in och spela mot Robin Thor. Ja. Det är så bra spelare här och bra startfält, så inte ens en spelare som Mackan kan vara säker på att få spela alla matcher på centerkorten. Ja, man vill inte att... ramen ska komma i ett super tiebreak som vi ser där från Hallqvist Litén. Ramar den fornen som kommer här, va? Mm, en viktig poäng också. Det blev 7 lika, blev 6-8. Eller 8-6 då till Klöv Nilsson. Spelar de med University of Oregon. Tröjan då har universitetet han representerar på college, Patrik. Precis. Fram på nätet. Och 9-6 och 3 matchbollar. Ja, lite för dålig lobb där av Hallqvist Litén och vi har knipe matchbollar för Jesper Klöv Nilsson. Samtidigt som vi också har Cornelia Lister på bana 3. Så Mackan på bana 1, Cornelia Lister på bana 3. Cornelia som möter Maja Radenkovic då, som tränas av Andreas Mitchell. Ja, ser vi att han vill lite för mycket igen där från backhandsidan, Klöv Nilsson. Samtidigt som man har råd att chansa lite när man har 3 matchbollar. Så är det. 9-7. Klöv Nilsson. Och dömer ut den där Jesper Klöv Nilsson och det är över. Jesper Klöv Nilsson vinner med 10-7 mot John Hallqvist Litén. Mm. Det var en av de mer
välspelade matcher vi har sett här i TP Tennis Magazine Open, Patrik. Ja, definitivt. Det var en bra match han gjorde, Klöv Nilsson. Höll i bollen och spelade stabilt. Och nu ska vi försöka summera lite grann här också. Nu har de här två spelat två matcher var. Se hur ställningen är i den här gruppen. Det tar vi summera senare, för nu ska vi väl försöka få till en liten intervju här i våran studio. Vi ser att det är... Så jag går ut på jakt. Det kommer flockas tillbaka med någon här. Vi ska inte säga att det flockas med spelare på läktaren. De håller avstånd, men det är... Vi ser ändå en hel del spelare med lite avstånd till varandra här på läktaren. Vi ska se om vi kan få Lukas Ramér Olofsson då. Född 2003, 17 år gammal. Ska vi se om vi kan få honom en liten pratstund.